En viktig egenskap för att jobba som socialsekreterare är att vara flexibel och kunna anpassa sig efter olika situationer. Och då känna sig trygg och vara ödmjuk i sig själv. Att man känner sig trygg i vad jag vet vad jag ska göra, men också kunna berätta om det som man tycker känns jobbigt så man kan få hjälp av andra. Just i ledarskapet så jobbar alla gruppledarna över gruppgränserna, så det gör att man alltid kan vända sig till den person som finns tillgänglig ifall man behöver bolla ett ärende. Vilket gör att man aldrig egentligen är ensam i en av de här svåra bedömningarna. Du ställer upp och take one. Ja, vi har ju lite olika satsningar på enheten. Så när vi exempelvis har jobbat mycket nu med Science och Safety så har vi i olika grupper gått exempelvis säkerhetsplansutbildningen som är en längre fördjupningsutbildning. Vi har också kontinuerlig så här, grundutbildning genom att vi har interna utbildare för just grundutbildningen i Science och Safety. Och vi har också satsat mycket på en längre barnsamtalsutbildning där det är fokus på den verbala utvecklingen hos barnet och att arbeta triangulerande med en trygghetsperson. Jag tycker man ska söka jobb i Täby som socialsekreterare om man vill satsa på just kompetensutveckling, känna att jag kan vara flexibel i min roll och känna att man vill ha stöd från chefer i att utvecklas på det sättet.